heter då Mika Svanström och inföd Nybobo i hela mitt hjärta. Och jag utgår lite från frågorna vi har fått utskickade och vilka strategier, visioner och partierna för en levande landsbygd. Jo, alltså det, man ska kunna leva på landsbygd lika bra som vi kan leva i stad. Alltså fiberutbyggnad, se till att kollektivtrafik fungerar. Föreningsstödet så man kan ha hjälp och hjälpa till att bygga ideellt. Och vi hörde ju här att föreningsstödet är man nöjda med. Man behöver ha färdiga planer som man kan bygga när det finns behov på landsbygden. Vid etableringar ska kommuner vara behjälpliga så långt man kan i ditt lag. Och vi socialdemokrater här, vi har alltså boende och byggande på landsbygden. Vi har tagit fram ett koncept här. Vi tittar på ett radhusbyggande som vi kan göra i de olika byarna. Där en tvåa till exempel kostar 6700 och en trea 7800 som vi har tittat på här som vi vill driva fram i valet. Den kommunala servicen med skola, vård och omsorg på landsbygd. Givetvis ska det finnas skola så länge det finns barn. Och nu finns det mycket barn på landsbygd. Det sprutlar och det är glädjande. Jag har varit i Örsjö idag och plockat papper tillsammans med barnen här. Och den stunden vi fick idag av Kristina och jag när vi plockade, det var ju trevligt och fick äta hela korn i mig själv. Och det tackar jag för. Vi är särskilt boende, det finns ju då i Orrefors och Alsterbo för tillfället. Det finns inte något på de andra ställena, men vi har en väl fungerande hemtjänst som vi har en nöjd index på 95% och det ska vi vara stolta för. Sen vill vi inte sätta stad mot land, alltså det ska vara lika. Alltså det, vi ska inte sätta det mot varandra. Kollektivtrafiken fick vi med 1,5 miljoner extra i budgetförhandlingar och det är vi tacksamma för att vi fick det. Och man kan kanske titta på andra koncept. Tomma bussar är ingen som är belevad med. Man kanske har någon taxiverksamhet som man kan använda och beställa därefter och betala som en bussbiljett. Alltså det tycker vi ska titta på hur man kan utveckla det. För det är liksom ingenting. Det är inte bra för miljön att vi går bussar fram och tillbaka och inga åker. Alltså underhållet på våra fastigheter nu i och med att vi har bolagiserat här och flyttat över skolor och sånt i bolag och ser vi då till att inom 4 framöver, år framöver, och det har vi skapat tillsammans, att vi kan få en underhållspeng på 160 gånger kvadraten så vi ska spara och vara rädda om de byggnader vi har så de kan hålla länge. Men jag tror att stanna där så länge.